Vissa som jag säger så här, om inte män fanns på jorden skulle jorden vara en bättre plats, förstår du? Kvinnor kan inte göra någonting som påverkar mig negativt på det sättet, eftersom män har mer privilegier än vad kvinnor har. Man känner sig så sjukt hatad när en människa säger så här. Du bara för att jag finns typ. Det är man. Så la ut, jag ska skjuta varje man. Jag ska brösta allt. Yes! Hur många här kallar sig feminist? Jag. Det beror på. Alltså okay. Vad du kallar feminist. Ja, sanningen. Alltså vissa ser det så på olika sätt, förstår du? Så det beror på vad du styr. Hur ser du det? Jämställdhet. Så är du feminist? Ja, då är jag feminist. Ja, då är jag också feminist. Står det för jämställdhet, då är jag feminist. Exakt. Men det står ju. Men vad står det för det? Vissa tänker andra grejer. Innebörden av feminist är, alltså feminism är en viss sak. Det är på samma sätt som, det är som om man skulle fråga en muslim. Är du muslim? Alltså det beror på vad du menar. För du vet, för vissa, de är terrorister, men bror, det är inte alltså religionen som är. Så det är bara folk som väljer att tolka det på det sättet. Mm. På samma sätt som det är inte som att feminist är såhär manshat eller någonting sånt. Jag vet vad feminism är, förstår du? Men vissa kan ta det såhär, nej, de hatar bara män, förstår du? Nej, jag vet inte vad. Det är så negativt laddat ord. För många ser feminism som manshat eller... Alltså de ser det som, alltså, som så här sjuka grejer. Vad betyder det för dig då, i så fall? Jämställdhet. Jämställdhet. Ja. Och är du feminist då? Eller skulle du kalla om det skulle stå för jämställdhet. Ja. Det står ju inte för någonting annat att man ska hata på män. Nej, det är inte det jag står för i alla fall. Jag står för att ska ha samma lön som killar och andra grejer. Man ska ha samma rättigheter. Vad du står för är vad du står för. Om man inte vet vad du står för, då vet man inte vad feminist är, tror jag. Men jag förstår även att det bild, alltså bilden som samhället gör av vad en feminist är, det är det som gör så att man har svårt att säga att man är feminist, för att andra tolkar fel av det. Mm. Och då kanske det är svårt att stå för att man är feminist. Okay. Så att ni till exempel känner att det kanske att feminism är kopplat till någonting negativt. Kanske därför det är svårt för att säga att jag är feminist. Ja, jag har fett svårt att säga att jag är feminist. Fast om det var någonting positivt som ni själva tror och tycker är positivt, då skulle ni... Kan du säga att ni är feminister? Eller men du kanske sa det förut. Vart tror du bilden, alltså den negativa bilden kommer ifrån? Alltså varför tror du så många har, alltså kopplar feminism till något dåligt? Det finns ju olika typer av feminism. Ja. Alltså, och det är flera olika typer av feminism. Vilka typ? Som så här, har så här hår. Alltså du vet, det finns så här, vissa feminister jag har sett så här på Instagram. Typ så här, det här med hår. Alltså typ såhär, men jag får gå runt med hår för att jag är feminist. Det har ingenting med feminist att göra. Det har ingenting med feminist att göra. Det är mycket mindre socialt acceptable för kvinnor att ha så här håren armarna. Förstår du? Med män, alltså så anses det vara manligt för någon anledning. Personally, jag tycker det är ofräsch. You should not have hair under your arm. Det är ofräsch. Det är disgusting. Du går och svettas. Okej, men lyssna. Så du skulle kalla dig själv för feminist bara för att du har hår? Nej. Det är en feministisk tanke att kvinnor ska ha samma rätt av deras egen kropp som män har, förstår du? Jag står bara generellt, jag står för jämställdhet. Exakt. Sen, det som Silly sa, man tolkar på... Idag är det i alla fall så att man kan tolka på feminist på 10... Alltså man kan tolka det på olika sätt. Men det känns som att nu, med hjälp av medierna och sådana saker, det känns som att det har blivit en... Alltså, det känns som en så här rörelse, förstår du? Det känns som att det är, så här, det är en trend. Det säger jag är feminist. Mm. Varför kan inte du vara... Du kan vara feminist, men du behöver inte vara så här. Men behövs det inte så här folk som kämpar extra mycket för det? Jo, det är jättebra. Men sen finns det så här, lite extrema grejer. Det här med, som, jag vet inte någon som sa det här med att man ska så här, ha hat mot män eller sådana saker. Det har inte så mycket. Det har ju, det men det får man har tolkat det så här. Man har tolkat det på det sättet. Fast jag tror också inte heller så här att... Själva tanken om att feminism är manshat kommer ifrån män, alltså till att börja med, förstår ni? Det är det som det kommer ifrån. Det är på samma sätt som när black people, förstår du, börjar kämpa för sina rättigheter, då alla för sig så hatar man på vita, men det är inte det som är grejen. Det skapas ju... Det där tankesättet skapas av den som har mer privilegier för att förtrycka den som har mindre privilegier. Och i fallet män och kvinnor så är det alltså kvinnor som har mindre privilegier. Och därför män, de känner sig butthurt, förstår du? Och därför så har man sagt att oh my god, det är manshat. Och sen så finns det kvinnor som också tänker att det är manshat. Det finns överdrivna kommentarer när alltså typ alla män är skräp. Alltså det är så sjukt. Det är så överdrivet att säga det. Alltså man kan lika gärna säga
Alltså, de man tycker det är skräp. Det med män är trash, alltså, det är inte som att de försöker såhär, säga nej, ni alla män är trash. Förstår du? Du säger bara allmänt. Kopplar du vad jag menar? De som gör saker. Alltså allmänt. Förstår du? Jo, jag förstår. Ta åt dig om du är det. Och sen om du inte är det, ta inte åt sig. Jag tror han menar att det är en så onödig kommentar. Exakt, det är en skit onödig kommentar. Alltså det är onödig kommentar. Men samtidigt så gör alltså män som har mer privilegier gör onödiga saker hela tiden och kommenterar hela tiden om kvinnor. Men när de gör det, då anses det vara acceptabelt. Men när kvinnor gör någonting liknande, förstår du, det normaliseras. Då är det så här, oh my god, då har de inte det där. Förstår du? Det är så när man säger white people are trash. No shit. Vita människor gör saker och ting hela tiden. Varje dag kommenterar de svarta så, kommenterar de svarta så, allting, förstår du? Att det är deras kultur. Men sen när svarta gör någonting, då blir det så, oh my gosh, man har... Förstår du? No. Måste man vara på ett sätt för att vara feminist? Nej, eller? Nej. Det känns som att man typ så här... Ja, men till exempel med hjälp av sociala medier så kan man, alltså det är så här att man typ ska vara på ett visst sätt för att vara feminist. Man kan vara low-key och vara feminist, förstår du? Jag är feminist, men ser du på mig att jag är feminist? Nej. Alltså, man kan ha sin egen tolkning av vad en feminist är. Ja. Samma sak som man kan ha en egen tolkning. Så här när folk säger, ja, men är du religiös? Vad vet du om att vara religiös? Men egentligen ska det inte vara en tolkning, för nu har jag så här värsta facit här. För i svenska nationalencyklopedin, jag kan inte uttala det. Jag kan inte uttala det. Men där står att feminism är en social rörelse för jämställdhet mellan kvinnor och män. Mm-hmm. Och det betyder ju så, ja, jämställdhet. Varför? Men det finns ju olika typer av... Hår är en del av jämställdhet. För tänk dig, om män kan ha hår på det sättet och det är socialt acceptabelt, varför kan inte kvinnor också ha hår? För är det inte kvinnors kropp, förstår du? Ja, hår om du vill. Ja, men man får bestämma om man vill eller inte. Men alltså, jag tycker inte man ska ta med det till att feminist... Alltså, jag tycker inte det. Alltså, det finns ju värre saker som till exempel kvinnor blir våldtäkt och bla bla bla. Mm. Förstår du? Så du säger till mig, ni lägger all era energi och tänker på, men jag vill vara hårig. Förstår du? Alltså, det finns bättre grejer att tänka på. Förstår du vad jag menar? Alltså, jag tänker kopplar du? Hur är du? Hur tolkar du? Hur tolkar du? är du en radikal feminist? Feminism, alltså, det är det jag menar. Jag skulle ha tagit lite från varje. Okay. Ja. Så om jag ska säga vad en feminist, om jag ska säga att jag är en feminist, så skulle jag tolka det så här. Vet du, jag är feminist för att jag står för att kvinnor och män ska vara lika värda, ha lika rätt till alltihopa. Vi ses som människor, inte man och kvinna, liksom sådär. Men vad tycker du om de som ni har nämnt, så här, de extrema feministerna? Vilka är de och vad gör de? Let's just say. För det känns som folk kastar runt extrema feminister. Men jag tänkte nej, det finns vissa som jag, som till exempel så här, säger så här, om inte män fanns på jorden skulle jorden vara en bättre plats, förstår du? Det där är annan femma. Men jag tycker inte det där är problematiskt. Det är inte som att man, förstår du, för det påverkar inte män negativt, förstår du? Kvinnor kan inte göra någonting som påverkar män negativt på det sättet, eftersom män har mer privilegier än vad kvinnor har. Man känner sig så sjukt hatad när en människa säger så här. Alltså man känner att du bara för att jag finns typ. Alltså brösta fakta. Som en tjej la ut, jag ska skjuta varje man. Ska jag brösta allt? Yes! Varför ska man lägga sån stor kommentar? Alltså det är bara onödigt. Vilka är det som säger sådana saker? Alltså, man ser det på sociala medier. Ja, man ser det på sociala medier. Vilka? Men är det många? Ja, men jag vet inte. Jag ska få en eller? Men vet du vad som är konstigt? När en kille säger att de är feminister, så blir man så här... Hur fan kan du vara feminist? Du är en man. Det där har jag hört. Det där tycker jag faktiskt inte ska vara så. Att alla, du tycker alla ska? Ja, jag tycker det. Tror ni ordet så här, feminist kan så här, förstöra för jämställdheten? Jag hade en diskussion så här, i början utav, när jag började... Om jag tänkte säga min skola, I can't expose myself. Men alltså, jag är inte feminist. För jag tycker typ så här, att det handlar mer om... så här. Alltså manshat och typ så här, jag tycker att det ska vara jämställt, men de får det verka som att kvinnor ska ha mer rättigheter än män. Och det är så här, men vännen, inte du är också en kvinna, alltså var ska du? Man kanske inte vet, eftersom att det har yrrat så mycket om feminism och att man har fått en fel bild, och man vet inte innebörden i det hela. Det är ett tankesätt som man måste ändra på. Ja. Alltså det är inte, man kan inte, det är som så, man kan inte bara säga till människa att du måste bli feminist, utan man måste ändra, samhället måste ändra sitt tänkande. Fast jag tycker om varje människa kollade upp så här, för sig själva vad det var för någonting. Ja. För det är på samma sätt som jättemånga som har sagt, oh my gosh, black lives matter, do you hate white people? Förstår du? Det var för de hade inte kollat upp vad det handlade om. Så de
plockar saker och ting från sociala medier och sen så bygger de sin uppfattning. Men om du bara googlar som Liban gjorde från The National Encyclopedia så kommer man hitta, alltså förstår du? Ja, alltså faktiskt. Man kan bara utbilda sig själv, helt enkelt. Det är 2018, det finns Google. Ja, ja, exakt. Det är för att anta och ta från det andra säger och bara lyssna på massa andra saker. Utbilda dig själv och faktiskt bara läs igenom och sen säg vad du tycker och tänker, helt enkelt. Det är jättemånga som inte kallar sig feminister för att de inte vill ha den här diskussionen. Mm. Är du en av dem, Jocke? Jag kan säga att jag är en av dem. Mm. Jag står för jämställdhet, men jag kallar mig inte feminist för att jag pallar inte gå in i den här 45 minuter långa diskussionen med någon. Fast det behöver du. Men varför? Det är mycket möjligt att jag behöver det, men jag pallar inte göra det. Alltså, ibland så känner man kanske inte att man har de orden till att använda för att kunna gå in i ett samtal. Men då utbildar man inte heller. Ja, alltså. Jag vet. Mm. Men vad sa du? Jag har inte gjort det. Vad sa du för någonting? Jag glömde. Ja, det är sjukt mycket dubbelmoral i det jag säger, men fortfarande. Vet du vad, you know yourself the best. Tycker du att du har ett ansvar som en person som har privilegier i samhället? Number one, du är en man. Number two, jag är white man. Förstår du? Du har fett mycket privilegier. Tycker du inte då att det är ditt ansvar att utbilda dig själv om frågor så att du, alltså, som är en del av rum som andra människor inte tar del av? Förstår du? Jo, jag vet. Alltså, det är mycket dubbelmoral i det jag säger. Men alltså, jag har bara inte... Alltså, ifall orkar är en bra anledning. Men alltså, jag bara inte orkar. Eller att det bara är obekvämt. Det är obekvämt. För du skulle kunna jag pallar inte sätta mig i en obekväm sits. Men ni tycker inte att det är obekvämt att kvinnor som inte får lika mycket lön som en, kvinnor som inte har samma privilegier som det, tror du att det är obekvämt för dem? Jag tänker på mig själv. Till exempel om någon frågar, du feminist? Säger jag. Så bla bla bla, ska tjafsa en timme. Men svarar du inte, du kommer att ställa samma fråga 7000 gånger och då tills man svarar. Tycker ni man måste kalla sig för feminist för att stå för jämställdhet? Ja, nej, jag tycker så här, det finns folk som är så här, men varför ska man put a label så här, om vad man är? Men det är så här, om du ändå tror står för jämställdhet, vad är det som är då alltså farligt med att kalla dig själv för feminist? Mm. När den exakta definitionen av feminism är jämställdhet, förstår du? Folk har inte den där kunskapen, förstår du? Men och det där, jag tror inte heller. Att de har ordet feminist som tänker, ah shit, det är såhär gudsmart. För du har gjort det, du har sökt upp massa grejer. Det betyder inte att alla andra har gjort det. Det är så mycket som tillkommer i det där ordet. Så jag är så här, om du frågar mig, Samuelon, vad står det för? Jag står för jämställdhet. Okej. Men kallar du dig själv för feminist? Men nu. Ja, om det är för det, min definition av det. Nu snackar vi om jämställdhet. Det handlar inte om att man ska säga typ så här, men om du är feminist, då är kvinnor, man måste göra det här. Förstår du? Om en kvinna väljer att ha tyg från top to the bottom, då hon kan vara feminist, förstår du? För det är hennes val, det är hennes kropp. Mm. Medan om en annan kvinna väljer att visa brösten på sin Insta, to get them likes, clout gang, förstår du? Då do you, förstår du? Men sen det finns ju feminister som typ så här, tycker att till exempel så här, muslimska kvinnor som har hijab, det där är fett synd. Det är oftast vita feminister som bryr sig om sina egna problem fastän de har mest privilegier av alla kvinnor som finns. Och de kanske tänker så här, att deras mål är så här, liberate så här, kvinnor som måste ha på sig hijab och sådana där saker. Men det de undgår att förstå det är att det är deras eget val, förstår du? Och om man är en feminist så ska man stå för alla kvinnors fria val och göra vad de vill. Vare sig det är att ha på sig jättemycket kläder, på sig jättelite kläder, stanna hemma, jobba, alltså vad det är. Men de tänker så här, exakt. Varför har hon mycket kläder på sig, förstår du? Okay. Har de haft ett samtal med kvinnor i hijab som faktiskt alltså, ger valet att ta på sig det för att de tror på det? Det är det här jag menar, man tar in andra saker. Exakt. Det är inte relevant där. Det är något helt annat. Liksom. Där är, då kan vi börja diskutera religion i så fall. Förstår du vad jag menar? Det är en helt annan grej. Ja, det är en helt annan. Så man förvränger ordet, man tar in saker som inte är... Alltså, som jag tycker inte är viktigt. Det är så här, jag tycker inte helt annat diskussion. Det där är alltså det är inte ens att det är viktigt att blanda inte ihop någonting som inte ska blandas. Ja, och därför tycker jag även att typ så här, feminism i hela världen, det är inte alltså, man kan inte stå för samma saker. Feminism i västvärlden är helt annat jämfört med resten av världen. Ja. Förstår vad jag menar? Det är man kan hålla på och diskutera hela dagen, men det är olika, folk liksom väljer att ta in saker som är jätteorelevant. Okay. Det är därför jag tycker det här med feministordet är så negativt laddat och folk blir så här, och så börjar man komma in annat, mamma, nej, vi går tillbaka och prata om feminist. Okay. Det är ingenting det finns med skillnad på feminism och feminist. Det finns feminism och sen finns det white feminism. Med vit feminism menar jag vita människor som har... Lyssna, boy, you better have a seed. Alltså... Wakanda, lyssna. Jag vill höra. Kolla, vit feminist, det är till exempel så här. Vita människor har ju mycket privilegier. Vita kvinnor är ju förtryckta, men de har fortfarande mer privilegier än POC-kvinnor. Alltså people of color. Ni kopplar.
Förstår jag, kvinnor. Du behöver inte... Vart lär du dig allt det här? Man vet bara. Alltså, hur får man då alla och hela världen att bli feminister? Alla kommer inte att bli feminister. För då är det inte en perfekt värld. Alla kommer inte vara som dig. Jag tycker inte, det känns inte som att 2018 att feminism att det är ett negativt laddat ord. Det känns som när det började. Då var det mer såhär... Men nu känns det som att alla är feminister. Förlåt, men folk börjar förstå lite i alla fall innebärandet av feminism. Det är bara det. För nu när man pratar om feminism, eller när jag pratar med mina kompisar, så det är inte att vi pratar om feminism så. Utom andra, alltså bara generella saker om jämställdhet och hur det funkar i samhället. Men det är inte ordet feminism vi använder då, om du förstår vad jag menar. Mm. Så om vi pratar om jämställdhet, om det är mellan man och kvinna eller om det är mellan svart och vit eller om det är mellan helt enkelt olika typer av saker där det är ett vi och dem. Det är inte alltid feminism som då ska motsvara jämställdhet som vi använder, utan vi använder ordet mer jämställdhet. Med en handuppräckning, hur många här kallar sig feminister? Jag visste att du skulle fråga mig saker. Visste det? Ja, för som sagt, det beror på fortfarande. Men då? Nej, men alltså vissa... Nej, nu pausar. Nu är det ja eller nej. Och vissa tänker på hår i armhålan. Okej, kan du säga ja eller nej för det här? Låt dem väl om du vill. Ja eller nej? Okej, alla. Alla ja. Du ska stå för feminist som jämställdhet. Det han sa. Den faktan som han läste om. Det är feminist. Vad tycker du? Vad tänker du på när du hör ordet feminist? Kommentera gärna här nedan. Och glöm inte att prenumerera på vår kanal så att ni inte missar vårt avsnitt nästa onsdag.